Vi spelar som sjukvårdare idag med vår trofasta AK5. Den här punkten håller på att falla, så det är bäst vi håller lite koll på och se vart fienden kan tänkas befinna sig. Vi kör Conquest som tur är, och de flesta flaskhalsarna på den här kartan verkar redan vara övertagna, så att Locker är alltså inte det helvete det kan vara vid värsta möjliga tillfällen. Dessutom så dör fienden. Locker är så jäkla mycket roligare när fienden får för sig att dö. Jag tror faktiskt att vi lägger oss ner här och täcker upp den här sidan. Och se hur länge vi kommer undan med det bara. Mål nedkämpat. Ladda om. Rörelse. Vi måste röra på oss nu. Fan, slut på ammunition. Vi plockar upp hans vapen. Och dog. Det var en bra början i alla fall. Okej, den här killen hade en granat. Två granatkastare. Vi använder dem emot honom. Fan också. Ja, hon skjuter på mig. Alltså, att jag fick byta till en 416 tycker jag i och för sig inte är dåligt. Jag tycker om 416. Men där fick vi vad vi tålde av vår kära fiende. Så det är väl egentligen bara för oss att plocka upp AK5 igen. Gå in för ett nytt försök. Jag är ändå lite förvånad över hur bra det faktiskt gick där. Det brukar inte gå så bra för mig. Så, medkit till dem. Se till att det... Ah, han står och kampar där ute, verkar det som. Inte ett dåligt val faktiskt. Jag tror att han agerar flanksupport nämligen. Så till att folk inte försöker flanka deras linje utifrån. Och med tanke på vart vi spawnade någonstans skulle jag väl antagligen vara glad av att jag inte fick ett skott. Vi ser till att vi ger sjukvårdsmateriel åt gänget här som behöver det. Och är beredda på att fienden kan tänka trycka fram. Okej, okay, så nu blev vi autobalanserade till det andra laget därför att vi tydligen med en kill death ratio på 9-2 har low score. Visst låter det rimligt. Ah, ja. Vi får se hur det går för oss på det andra laget istället då. Lite bättre. Och lite sen. Alltså vi blir ju tillbaka tryckta som bara fan. Med tanke på hur mycket jag bidrog till vårt lag på andra sidan så känns det som att jag borde fått stanna där. Men naja. Jag är lite frustrerad av att byta till en KSP faktiskt. Köra lite KSP 90 istället. Men... Och dela ut ammunition till folk. På Locker är oftast det en bättre idé. Därför att på Locker så spenderar man så jäkla mycket ammunition. Men sluta vara i vägen och ta mina medpacks. Man spenderar så jäkla mycket ammunition på Locker bara. Nedkämpad. Framåt. Vi har inte tid att stå här och snacka skit. Nej, vi byter till understöd.
Vi byter till KSP90. Så vi kör support, LMG, M249, vilket är ungefär samma sak. Utom att den här då har lite sina egna egenheter. Vi skippar också något av det här. Heavy barrel, bipod, black. Allt det där är okej. Vi kör nog claymore istället för den. Bra. Vi plockade två av dem i alla fall. Så det går ju inte dåligt för oss, men det faktum att vi var tvungna att byta lag är faktiskt någonting som påverkar oss negativt. Å andra sidan, vi bidrar ju till vårt lag också, som alltid något. M249 kännetecknas av två saker. Hög eldhastighet och mycket ammunition i magasinet. Båda de sakerna är synnerligen bra att ha. Framförallt om man, som jag, lägger sig för att agera understöd med en KSP med stödben. Vi har dessutom bra vinkel ditåt. Trevligt, trevligt, trevligt. Nu ser jag inga friendly icons rakt fram, vilket antingen är en bra tecken på att de har ryckt fram, eller att de... Jo då, det är ett bra tecken på att de har ryckt fram. Vi håller faktiskt på att ta tillbaka Delta, vilket faktiskt är helt okej. Vi ska väl rycka fram och försöka hjälpa dem då. Problemet är ju för sig att när man använder stödben på det här viset, då blir man... Oj, fan också! Ah, fan, han var friendly. Vår eldzon är alltså här. Kära fiender, dö! Fick en kill assist på honom. Vi laddar då. Omladdningar med KSP tar givetvis lite tid, så de är nästan alltid bra att få gjorda i skydd. Vi tog skydd för sent. Vi borde tagit skydd betydligt tidigare än det där. Vi rör oss tillbaka mot David och ser vad vi kan göra för att backa upp egen trupp vid David. Möjligtvis att vi placerar oss här och kollar om fienden kan tänkas vilja flanka David, men ja. Fienden kan tänkas vilja flanka David. Jag fick ner en claymore där, men det kan vara så att de sköt den. Men nu vet jag i alla fall vart jag borde placera kulsprutan. För att få maximal effekt. Jag borde täcka upp David där. Därför att just nu så tror inte jag att det finns en enda jävel som täcker det här området. Om jag ska vara helt ärlig. Nej, det fanns inte heller. Och se om vi kan placera KSP:n här. Fienden kommer! Fienden kommer!
Hur lever vi just nu? Jag vet inte hur vi lever. Vi kastar en granat. Laddar om. Egen trupp. Kan finnas folk bakom mig, men vi får se. Nedkämpad. Det där gör de för att störa min sikt, vilket de gör rätt bra. Jag ser dem inte. Sen så är det så, vi använder inte flirsikten, därför att flirsikten är verkligen... Aha, nu kastar någon en låda precis rakt framför mig också. Flirsikten har nackdelen, nämligen att... Så, stödben, tack. Flirsikten störs ut av den där sortens ljus. Det är därför, men vi störs ju också av det uppenbarligen. Men vi får placera oss här, se till att vi understödjer eventuellt återtagande av David. Det här var lite orättvist. Jag tyckte jag presterade bra. 26-8. Det är jäkligt bra för att vara med.